I kanal 1 nu Aktuellt, här i tvåan över till Norrköping. Där finns Ragnar Dahlberg och Bengt Nordlund för det är premiär för Norrköpings sommarkafé. Sverige är kallt och blött, rörblandat regn och is. Myggor och knott och far är trött, mor bakom husvagnsvis. Men det finns tröst, ett ljus står tänt, vi vet en grön oas. Till vårt kafé står dörren på glänt, välkommen på kalas. Kom med på sommarfest. Kom med och bli vår sommargäst. Kom hit från syd, väst, ost och nord. Vi dukar upp vårt kaffebord. På sommarkvällen dansen går, en hjärtlig kram av oss du får. Kom hit, vår grill har ständig glöd, på himlen lyser solen röd. Ja. Godafton, godafton, godafton. Och välkomna till Café Norrköping i sommarupplaga. Vi har ett strålande väder här nere. Vi har två orkestrar, nämligen Fredagsbanden. Eldkvarn. Bara en sån sak. Det behövs. Lite småkallt är det ju. Och så har vi Gunilla Dahlgren, författarinnan. Hon med Lilla Fruntimmersboken. Och så har vi Grill-SM. Det är nämligen första semifinalen som avgörs ikväll. Så jag går ner dit nu, i oset. Nu ska det grillas. Och det är en vacker, vacker sommarsol. Kanske den första vi har sett den här sommaren. Den finns faktiskt precis över SMHIs byggnad. Bara 100 meter från oss här i sommarträdgården. Och ni ser den här kupolen, tror jag nu, som alla vägfarare på E4 förbi Norrköping inte kan missa. Den finns där och vi ska ta reda på hur ska det bli med vädret de fortsatta dagarna lite senare ikväll i programmet.